Hej där Filip, och nu är stunden här. Slingorna är på, stjärnan lyser och brasan är varm. Det betyder en sak. Det är dags att bränna upp alla pengar till elräkningen. Och vanligtvis med den här videon så brukar jag uppdatera några sista saker innan vi närmar oss till 2023. Så häng med mig till soffan. Och vi ska först börja med det som jag brukar göra varje gång när vi närmar oss till slutet av året. Och det är att jag har nu släppt ut den årliga enkätet som ni kan hitta länken där nere i beskrivningen. Där ni kan nu berätta hur ni har tyckt om det här året med PSS. Speciellt de här nya shows som jag satte igång med PSS Afterlive och PSS Podcast. Och det tar bara några minuter att svara på dessa frågor. Och på tal av PSS Podcast, den 31 december så kommer jag att släppa ut det bästa av PSS Podcast 2022. Där vi kommer få lyssna på de avsnitten som jag har gjort det här året av de bästa ämnena som jag hade tagit upp. Och det kommer att släppa ut på alla plattformar samtidigt som YouTube, Apple Podcast, Google Podcast, Spotify och på Patreon. Där detta kommer att vara öppet för alla och jag kommer inte att ta avgift av det. Och för att redovisa det här året så har jag gjort väldigt mycket innehåll här på Philips Super Show. Som att jag har gjort några av livesändningar, gjort massor av podcastprogram. Och så har jag gjort några videos som DOS-spel som revolutionerar dataspel. En app-recension på Mario Kart Tour. Och den tredje upplagan av varför digitalbox är dåligt. Så detta är vad ni fick. Och det betyder att det har inte varit något animation det här året. Och det finns ju en bra anledning. Och det var ju att nu när jag håller på med den här projekten, The Ultimate PSS Minifilm 11, så kändes det som att det här tog ju tid. Och det var väldigt mycket tekniska som jag försöker hitta på. Och jag har ju haft mycket tid med några andra projekterna som jag håller på. Det betyder att jag kommer nämligen och försöker fokusera på att släppa ut The Ultimate PSS Minifilm 11 i början av 2023. Det lovar jag. Och så kanske ni märker att bilden har nu blivit annorlunda det här året. Och det är att just nu så går ju detta i 4K. Så om ni har en bildskärm med högre upplösning eller den senaste mobila enheten eller en 4K-TV så ser ni detta video i 4K. Och jag har haft lite problem när jag skulle göra 4K-video. Och det är så att den här året så hade jag ju köpt ett ny systemkamera där det går att filma i 4K bildformat. Och det första när jag filmade detta när jag satt och pratade om DOS-spel så var det så att i första tagningen när jag filmade då hade jag en lite tekniska problem. Inte för kameran, men det är lite saker som jag hade problem som jag skulle kanske göra om det dagen efter. Så när jag kollade materialet när jag filmade så märkte jag någonting som jag tyckte att jag ser inte klok ut. Och det är att mitt skägg och mustasch syns tydligt. Så jag var inte beredd att 4K-bildformatet kan vara så där jätteskarpt så att det syns tydligt. Så det betyder att jag var tvungen att raka av med skägg och mustasch så att det inte syns när jag filmar detta i 4K. Så det är min utmaning. Och för det andra, när det gäller 4K-video så tar ju det jättemycket utrymme och så har ju det väldigt stor volym. Så det blir ju väldigt tufft för mig när jag ska sitta och klippa video i 4K. Eftersom att det tar ju väldigt stort utrymme när jag ska sitta och klippa och även rendera hela projekten. Och därför så varierar jag med de här video med kvalitet. Som till exempel när jag gjorde den här recensionen på Mario Kart Tour. Det behöver inte vara i 4K och därför så klipper jag det som vanligt på 1080.
Och för att veta vilken kvalitet som går i 4K så har jag gjort så att på miniatyrbilder där ni klickar på den video som ni vill se på så har jag lagt ut en liten banderoll som står 4K så ni vet ju vilken kvalitet det går när ni klickar på det. Men på Patreon där video släpps ut först innan den släpps ut på YouTube så kommer den vanligtvis att visas i 1080 för att den har inte den här tekniken för att den ska kunna streama upp till 4K. Men det ska vara roligt att de gör det i framtiden. Så nu vet ni vad som gäller under de sista tiden innan vi närmar oss till 2023. Och vad kommer jag hitta på där? Det får ni veta senare. Men nu närmas julen och jag vill tacka er alla för att ni har tittat det här året. Och jag hoppas ni kommer att fortsätta att titta nästa år. Så vi ses senare. God jul! Så kommer den att köra i 1080 för den har inte den tekniken för att köra upp till... Köra upp? Nu låter det som att jag ska köra upp i röven. Och det var jag verkligen ville se med IPTV för första början!